Det är jag som är Fredrik. Jag som bygger och håller på med den här kanalen. Ni som följer mig på Instagram har säkert redan sett att jag har bytt lokal. Och jag tänkte göra en uppdatering på Instagram om det här och egentligen berätta. Men det har fan inte blivit av. Så jag tänkte jag gör ett YouTube-klipp av det istället. Så får ni hänga med och se vad som händer. Hela bakgrunden är ju faktiskt att jag har haft min verkstad i samma hus där vi bor. Men på grund av ombyggnationer, de har höjt huset och byggt massa fler lägenheter, så kommer de göra garage av min verkstad, min före detta verkstad. Så jag har en ganska bra relation till min hyresvärd. Så jag fick en jättebra alternativ lokal där jag både kan ha min verkstad och där vi har byggt ett som ett eventrum eller game room där jag kan samla alla spelen. Och ni kan säkert sett i bakgrunden av några av de här filmerna att det är att jag har en massa spel. Och jag tyckte att det här var ett jäkligt bra alternativ nu. Och där både kommer visa upp den spelsamling som jag har gjort. Där målet egentligen är att ha som en spelhistoria från de första tv-spelen fram till idag. Där jag kan ställa ut de byggen som jag har gjort. Av några flipperspel. Och vi har även gjort som en del där man kan käka, ha after work eller kanske bara en spelkväll med en soffa och så vidare. Så istället för att lägga ut på Instagram så gör jag den här filmen och sen så får ni väl komma med frågor om ni har med. Det som har hänt är ju att flytten har tagit jäkligt lång tid. Jag har jävligt mycket grejer. Och vi har dels renoverat och byggt om hela lokalen. Och samtidigt filma då så jag har som inte gjort det, utan det får bli så här. Jag gör en liten recap på hur det ser ut. Så för med ner i verkstaden så börjar vi där, så kan jag berätta lite grann. Jag har ju faktiskt aldrig gjort det heller, så vi syns där. Ja, nu är vi på plats i nya verkstaden. Jag kan börja berätta att vi håller till i Umeå, eller jag håller till i Umeå. Och nya lokalen är ju centralt i Umeå vid Renmarkstorget. Så vi håller till i en gammal lagerlokal som Indiska har använt förut. Den är cirka 8 meter bred och 20 meter lång. Och bakom mig så ser ni en vägg och en dörr som jag har byggt upp för att dela av verkstaden mot spelrummet, då, så arkadhallen. Direkt man kommer in i verkstaden, direkt till vänster, så har jag byggt en enkel bänk där man ska kunna egentligen montera och jobba med maskiner. Jag har valt att inte ha någon fast installation, utan jag tänkte att man lyfter verktygen upp och ner när man använder dem. Så dels har jag en kap- och gelsåg, en DeWalt, används inte så jäkla mycket men ibland. Jag har en klingkap för att kapa stål. Jag har en bandputs, en Scheppas, och sen har jag en slip, Ryobi, där vi slipar spetsarna på tiggsvetsen. Så egentligen är väl det som används till. Bänkborrmaskinen använder jag just nu. Jag håller på med ett projekt som ni kommer få se. Jag har köpt några JK-cab som jag ska konvertera till riktiga arkader. Så det jag gör, jag bockar nya plåtar och håller på jag ska borra dem. Det är jävligt drygt, men det blir rätt bra ändå. De här planscherna har jag fixat för att vi ska ha ute i event eller game roomet, och sen är det lite minnesbilder, och sen har jag en whiteboard där jag skriver upp egentligen saker jag vill köpa eller en att göra-lista. Så den här ska egentligen vara mer eller mindre tom, men ja, den kommer nog användas. Går vi vidare lite grann in i lokalen så har jag ju en större dammsugare, Biltema. Jäkligt bra tycker jag. Jag tar runt den beroende på vad man, antingen tar man golvet eller om man håller på att kapa, så är den väldigt användbar. Jag har en rullbänk också för att egentligen kunna montera och flytta runt med den. När jag inte kunde ha andra verktyg var den lite för stor, men
Det funkar mycket bra här inne faktiskt. Här är en trasig skärm från Defender. Ni kommer få se den sen, som är ett projekt som jag hade renoverat, men kunden hade inte plats på den, så jag köpte av den och jag tror jag är inne på 3:e skärmen på den där, men nu verkar det funka allt som är. Tittar vi vidare så känner ni säkert igen de här hyllsystemet. De har jag byggt själv av tunnare MDF och så har jag satt plexiglasskiva så att det blir som fack. Så här är bra. Jag hatar ju att leta grejer. Det är därför jag egentligen gjort de här systemen. Och sen jag skaffade 3D-printer så har jag gått över till Ikea Skådis, det här väggsystemet. Det finns otroligt mycket att hämta från community och skriva ut. Så de här hållarna för batterimaskinerna har jag gjort som är, alltså de får som var för sig för att vara en egen plats. Många kommer hit och så tycker de bara, använder du Ryobi? Alltså, jag är ju gammal rörmokare i grund och botten och vet ungefär vad maskinerna tål, och det jag håller på med, så det är helt okej att använda de här. Jag tycker det funkar skitbra. Jag gillar att de har ett jävligt brett sortiment, de har batterier som passar emellan och du hittar egentligen maskiner som man inte trodde fanns. Som är. Övrigt, här har jag egentligen två sådana här lådor från Biltema. En är för borrar, både järnborrar, träborrar, lite större borrar, platta borrar. Sen har jag en där jag har bits, så jag behöver aldrig egentligen gå och leta. Vi har märkt upp alla bits lådor. Och sen har jag alltid jag har ett skjutmått för att kunna mäta, för ibland hamnar allting fel också. Och ibland så är jag lite lat, då brukar jag inte stoppa tillbaka. Då har jag gjort sådana här sorteraslådor, så jag stoppar ner dem bara i lådorna. Sen sorterar dem då jag känner att jag har tid eller lust. Men det underlättar otroligt mycket eftersom jag hatar att leta. Man ser om man ska ha en T25, så tar man ut det, så har jag förlängare. Och så har jag batterimaskinen här också i anslutning till den här. Det här är något som jag skaffar nu också, några så här velcro-band från Amazon för att ha kablage. Så de hade egentligen bara en låda förut, men jag tyckte det känns som bättre att ha det så här. Går vi vidare, borta så har jag ju dels alla batterier, jag har stämjärn, lite filar, hörselkåpor, manuell häftpistol, även en elektrisk från Ryobi också som är mätgrejer, vinklar. Jag har valt att gå över till stål egentligen. Eftersom jag gammal rörmokare så hade man alltid en trätumstock, men de är ju inte riktigt tillförlitande där, så jag har valt att gå över egentligen på enklare Biltema hjula stålgrejer. Och sen byter jag bara de är sönder, för de slits lite grann emellanåt också. Jag tror att ni ser den här är en tiggsvets. Används mer nu, det här projektet som jag håller på med nu med JK-kabbarna, så blir den mer använd. De här fästögonen för att fästa kontrollpanelen, så använder jag den för att svetsa nya fästen. Jag såg även på Atari-kiosken, så svetsade jag några hår som jag ångrar mig att jag hade borrat. Sen lite mer mekaniska grejer. Fortfarande Ikea Skådis. Och de här 3D-printade fästerna som är för både hylsor och allting, så jäkligt lätt att skapa en bra ordning på precis som på det sätt man vill. Har lite mät, jag har lite stålskalor, tänger, hylsnyckelsystem, både kvartum, 3/8 och halvtum. Sen har vi här fasta nycklar, skruvmejslar i olika sorter. Och som rörmokare så har man såklart en haj. Så, men de här bänkarna har jag byggt till nu. Det hade jag som inte i. Jag hade en del av det, men inte i samma skick som den här är. Under den här bänken har jag också lite handmaskiner. Jag har ju faktiskt ganska enklare maskiner. Jag har CNC-maskiner, men den använder jag inte än, eftersom det kom lite magisk rök ur
den då jag ska köra igång den. Men jag har en ny som jag ska byta till, men ja, det kommer. Jag tänkte att om vi går vidare till arbetsbänken så kan jag visa. Jag har en enklare Bosch-såg, PTS-10, en bänksåg egentligen som jag har byggt utifrån arbetsbänken så att den ska gå och kunna kapa skivor på den här. Och så har jag byggt en sån här cutting sled. Det är egentligen det första för att kunna kapa, man säger, vertikala. Det är mycket enklare att ha den här. Den här kan jag ta lös också som är. Så den här är väl den jag kapar mest skivor till, men har jag större projekt där jag vet så försöker jag planera dem före och sen kapar dem hos. Jag har en kompis som har en skivkap, eller så stannar jag på Bauhaus där jag köper egentligen material, så får de kapa till de stora skivorna och sen använder de för att kapa mindre här i verkstaden. Det här är väl egentligen min huvudarbetsbänk som jag jobbar mest med. Den är rätt brutal. Så jag brukar säga att den klarar nästan en direkt träff av en kärnvapenmissil. Men det är en 18 mm konstruktionsplyfa. 1,20 gånger 2,5 meter i så att den är. Så när jag byggt den med stolpar 90-90, 6 stycken runt, och sen är det 2 skivor till som hylleplan, så den är otroligt stabil. Så när jag valt att klä den med matta, och många säger att men, du kan inte ha matta på mig. Jag har haft det i 5 år och jag tycker att det funkar jäkligt bra. Det som man ska akta sig för är egentligen lim och färg. Allt annat går som att få bort eller man gör. Men fastnar lim så blir det ofta så att det kan bli en kant som man kan repa saker på. Och sen gillar jag att man kan gå runt den, alltså komma åt från alla sidor som är. Nu är det lite lägre i tak i den här lokalen, men det funkar helt okej faktiskt som är så. I övrigt så är det 2,4 som i kanter i den där som är. Och den här monterar vi ju ner. Jag har byggt den är skruvad. Jag har inte limmat någonting utan den är bara skruvad, så jag får tag isär den i delar då vi flyttar hit den. Så det är ju typ en halvdags jobb att bara sätta ihop den igen. Så jag fick ju märka upp allting. För den går inte in i någon dörr och man orkar inte bära den, men den är klart värt, och framförallt att kunna gå runt den sån här. Jag sa så var det tidigare en lagerlokal för indiska. Och jag hade lite tur för de lämnade kvar sitt lagersystem här. Så det här är ju rullhyllor som är. Och det var nästan ända fram till väggen som jag har byggt. Så vi har ju demonterat, tror jag, 6 stycken. Och det är ju miljarders skruv och mutter för att få ihop de här. Så jag är fascinerad av de som satte upp de här. Men de sväljer otroligt mycket och jag har fortfarande inte koll på hur jag börjar sortera dem. Så jag har bara gjort något bokstavssystem och så har jag gjort upp hyllorna så jag ska kunna läsa egentligen på före vars grejen är. Men bara att de är flyttbara så sväljer de otroligt mycket åt båda hållen som är. Jag har en hylla som är kvar som är fast. Trots det här rullsystemet så har jag valt att sätta mina så här sortimentlådor separat. För i slutet av att jag stod bara och rullade de här hyllorna fram och tillbaks. Så här har jag tagit de jag hade egentligen gamla verkstaden. Här har jag de mindre skruvarna, typ spåruppskruv, fästskruv, mutter och brickor, elektronikdelar. Sen har jag lite kabelskor och stift och sånt som sagt, jag hatar att leta och jag gör hellre jobbet att sortera upp det, så går det fortare att hämta det också som är. Den andra delen på de här rullhyllorna, så här har jag egentligen fästskruv, alltså för träskruv. Jag har lite sortiment, lite spellådor här fortfarande. Jag har 2 hyllor för rörmokargrejer som man inte får glömma av. Längre in här ser ni så är det en glepa i väggen där, och där har jag samlat lite material, lite skivor och det som jag inte behöver ha det framme och som jag inte använder jämt heller. Så det var som ett bonusutrymme tycker jag. Fortsätter vi till nästa sektion så är det ju som den sista hyllan var fast här för det här hyllsystemet. Så här har jag valt, här ska ju CNC:n i framtiden fungera. Det var frekvensomvandlaren jag hade bränt, jag kommer inte på namnet på det. Men här är just nu egentligen bara lagrat grejer eftersom. Här är några mallar på
arkader som jag byggt. Så det här är lite sådär work in progress. Mer tv-spel och lite grejer för att trycka t-shirts, göra dekaler. Och sen är det lite projekt där inne som också kommer framöver. Så här är sista delen i verkstaden. Jag har gjort som en elektronikhörna där alltid lödpistolen och elektronik. Så jag ska inte behöva ta fram allting på arbetsbänken. Det är tanken att det här ska kunna stå här. Man ska ta hit grejer och laga och fixa med. Så här går även väggen då in till själva arkadhallen också. Några projekt som jag håller på med. Ni kommer få se där ute i arkadhallen att det här är gamla nummerlotter. Är det svensk så känner du säkert igen de här. De är, efter ett reportage i tidningen så blev jag erbjuden ett gäng sådana här. Jag tror jag har 14 stycken. Jag har konverterat 8 stycken av dem till. Ni kommer få se dem stå där ute som är. Men det finns ingen skärm, det finns inget spel i dem så jag har konverterat dem. Jag ska visa bild på sen också. Det här är Jik och Cab som har varit pokermaskiner. Jag har bockat till nya plåtar och börjat jobba in joysticks och knappar. Jag tror jag köpte 5 stycken och 2 av dem är färdiga för att ha ute i arkadhallen. Så. Ja, men det var en snabb tur i verkstaden. Jag har säkert inte fått med allt, men jag har fått en liten blick av att de behöver inte ha sådana avancerade grejer för att bygga. Det är egentligen bara att komma igång så lär man sig eftersom. Det jag kan lägga till är att sen jag flyttade hit så har jag registrerat företag så jag kan ta på mig uppdrag om du vill ha en arkadbyggd för ditt företag eller för ditt jag vet inte säga event, men om du har någonting. Jag tror att det är en jättebra marknadsföringsgrej att kunna ha en arkad ute på en mässa. Vi pratar om den här nummerlotta, de är byggt för att hyra ut. Så jag har 8 stycken som man kan hyra ut. Jag hyr ut dem i parvis. Så. Kontakta mig gärna så kan vi se vad vi kan hitta och lösa någonting. Men som sagt, jag håller till i Umeå så jag skickar dem inte någon längre sträcka. Ja, men då har vi tagit oss ut i arkadhallen, spelhallen. Vi har tittat redan in i verkstaden. Jag har fått en inblick i hur det ser ut där inne. Jag tänkte innan vi går vidare och går in på lite mer detaljer om spelen så får ni en liten rundtur av alla spel här inne. Så kanske ni får en bättre överblick sen. Om vi börjar med de här 3, mina vertikala bordsarkader. Det här var bara de första jag byggde. Jag såg någon bild på nätet och så sen skissade jag upp en egen ritning på hur de såg ut från profil som jag tyckte kändes bättre. Så hade jag 3 stycken 28-tums skärmar över. Så jag tänkte då är det lika bra att bygga 3 på en gång. Så. Många av de här arkadspelen är ju vertikala så de är ganska kul att spela just i vertikala versioner. Sen även kör jag Pinball FX3 på den här i mitten bara som ett flipperspel. Det är ju kanske inte riktigt flipperspelskänsla, det är mer ett tv-spel men den är jäkligt kul att spela. Det finns många, om man vill träna på borden så är det ju perfekt att köra den här som är. Det är lite lag i den men man blir som van efter ett tag så de funkar helt okej tycker jag. Här har vi 3 riktiga klassiker. Alltså det är ju dels en original Defender, den jag pratade om där inne som käkar skärmar. Jag renoverade upp den till en kund men sen fick han platsbrist så jag köpte av han den och vi är inne på den 3:e skärmen nu. Men nu har vi gått igenom det med att titta igenom hela PCB:n och bytt allt som ska vara slitet, bytt socklar och så vidare så nu funkar den riktigt bra. Sen har vi Cruise in USA, bland de första jag köpte renoverade. Skärmen var helt död och det här är faktiskt en LED-skärm i den där men det är helt okej. Jag har köpt ett komplement till den där så jag har även Cruising World och så att säga Cruising USA. Så tanken är att man ska kunna växla mellan båda men jag har inte hunnit så långt heller att det är som är.
Den sista av de här är ett Maximum Force som är uppgraderad så att man kan spela både Area 51 och Maximum Force. Det var ju det är ett Atari-spel och båda är ganska klassiska titlar, så den är rätt kul att ha den som original också. Som är. Ett skjutspel behövs, så är det bara. Fyra flipperspel har vi i dagsläget. Vi har Doctor Who, Creature from the Black Lagoon. Vi har en nyare Turtles från Stern och så ett gammalt klassiskt Pinball Pool från Gottlieb. Den som känner mig vet, jag är ju ingen flipperkille än så länge i alla fall. Men jag har bra kompisar som Johan och Pelle som har lånat ut de här till oss så vi ska kunna få spela. Här har vi 3 lite udda fåglar. Längst ut har vi Major Title, en ganska generic cub från IRM, heter Major Title, ett golfspel. Jag har ett Space Invaders, en emulator, men vi kör med Space Invaders på den här. Vi har ett Virtual Fighter 3 som är ett jäkla monster. Den här var jag hämtad på midsommarafton för 3 år sedan. Säljaren promptade på att ska jag köpa den, då får du komma nu, och det var midsommarafton. Men den är riktigt kul. Det är originalskärmen 29 tum, så den är ju jättekul att spela på faktiskt. Sen till vänster som ni skymtar bilden är ett av Jiko-kabeln. Där är inte börjat på alls, utan den är ju en som jag ska bygga om till en vanlig då, så att säga. Det här är våran soffhörna. Tanken är att man ska kunna sätta sig ner och spela konsoler här, både gamla och nya. Kunna se på kanske sport. Vi har både en gammal tjock-tv, vi har en nyare tv. Och här har vi även stereoanläggningen som hela lokalen är kopplad till. Vi har 6 högtalare här inne, så det blir rätt trevligt faktiskt att kunna ha det här som en hänghörna. Så jag kommer även att visa att vi har ju satt 4 stycken skärmar uppe vid en pelare, så det blir som en jumbotron, är väl kanske ta i, men det är ganska nice att kunna se då man är ute i lokalen också, både om man spelar YouTube eller om man spelar någon sporthändelse. Vidare in i lokalen så här vid flipperspelen, så bakom skynket här har vi verkstaden den vi tittade på alldeles nyss. Men det här är Clone Hero eller Guitar Hero, vad man ska säga, som jag byggde. Den här finns ju ett YouTube-klipp på. Den här är jäkligt kul när man väl kommer igång. Man tycker att Guitar Hero är nästan som ett bortglömt spel, men med den här så får det som en nytändning. Det är 9 högtalare i den här, så den spelar sjukt högt. Plus att jag har en rökmaskin som vi kör emellanåt som var som en kul grej. Längre upp på väggen här så ser ni vårt score-system. Så då vi har event så kan man köra en turnering och sen antingen via QR-kod eller att man knappar in på en skärm, så lägger man in sitt resultat. Och under kvällen så blir det som en topp 10. Så det triggar ganska mycket det här faktiskt. Så fort man spelar tar det fram både det bästa och det sämsta ur folk som är. Men väldigt uppskattat, och vi tycker att den är skitkul att ha med också. Okej, då har vi kommit till de här nummerlottomaskinerna som jag har byggt om och konverterat. Det är jättebra chassin på de här. Det är ju som ett riktigt arkadchassi från den tiden när de byggdes. Det är inget one-up chassi, utan jag tyckte de var fina för att bara kassera. Så de här är ju Evercade kassetter i, och så sen är det bara datorskärmar som står på, beroende om det är liggande eller stående som är. Men och sen har jag gjort grafiken, så har jag gjort den så skrikig som det bara var som är. De här är även de jag kan tänka mig hyra ut eller hyr ut. Och liksom jag är här så kan jag dra storyn med GameStop-skylten. Det var ju en kompis till mig som jobbade ute på det som kallas för Strandpilen här i Umeå, då, där GameStop var. De skulle lägga ner den där, så låg den där i soptunnan eller sopcontainern, och han fångade den till min son. Men sen har vi haft den i ett förråd, men nu kommer det inte bra användning igen, så att den är lite kul. Alla kommenterar den som är.
Den här sidan är ju de här JK-kabeln som jag pratade om, som jag håller på att bygga om för tillfället då. Det här blir ju med CRT-skärmen, så ser ni att skärmarna flimrar på kameran så är det ju inte för att de är trasiga, utan det är för att kameran inte kan fånga upp den riktigt. Den längst bort, Black Dragon, är färdig. Det här är en 61 som jag provar. Här har vi Gemini Wings och den här är inte påbörjat än, men alla de här blir ju så att säga med originalspel, så det blir en lite bättre krisp i bilden och spelet då man kör med original. Så ja, det här ska bli kul. Jag samlar ju på gamla tv-spel och konsoler, handhållna, och då jag började med de här så hade jag en idé att jag kanske skulle samla ihop en hel story i det här. Så lite av det är ju varför jag byggt den här Pongen som jag har. Jag har byggt Touch Me som kommer på nästa video, Atari-kiosken. Så den här blir ju kronologisk ordning från bort fram till här. Men egentligen fram till hit har vi sorterat. Men sen ska vi göra färdigt resten också då, så småningom. Då. Jag går inte in någonting i detalj på den här, utan den här blir som en del i hela spelupplevelsen, att man kan snacka spel. Och jag har en liten story vi berättar då, om folk kommer hit. Så ja, det är uppskattat verkligen, och alla har någon relation till något av de här spelen. Så. Liksväl bland den här utställningen så måste vi ändå nämna Atari-kiosken. Det är här den egentligen passar in. Jag har ju en byggvideo på den här, men hela grejen med den här är ju att på 80-talet så stod den ju på amerikanska varuhus för att demonstrera spelen, lika väl som det fanns GameCube och Nintendo-kioskar. Men det här är byggt runt ett original kretskort med original joystick, och när jag byggde den här så släppte de ju även Atari 2600 plus. Så den finns ju med, och så sen har den Heavy Sixern, plus att originalbordet är här. Och det som går ut på att det ligger 42 spel i den här som man kan spela. Och den går att ställa in så att man kan bara spela 3 minuter så hoppar man ut i menyn igen. Men jag gillar den här, den är kul. Det här är ju Xbox 360-kuben som jag byggde. Det finns en byggvideo på den också. Det är 4 stycken Xbox 360 kopplade via en router. Men den är inte kopplad mot nätet. Men man kan spela System Link på den och spela mot varann. Sittande bredvid varandra. Den här är väldigt uppskattad. Den kommer verkligen inte rätta här inne i lokalen nu. Så jag har köpt på med de flesta System Link-spelen som har den funktionen. Jag trodde att FIFA 15 och NHL 15 skulle vara System Link, men de har faktiskt inte det. Så det var lite tråkigt, men Halo har vi alla. Vi har Call of Duty, Left 4 Dead, vi har något bilspel. Ja. Så den här är kul också, och den här kan man hyra om man skulle vilja det också, om man bor inom Umeå, så att det är en frän grej. Det här är den sista vi har köpt in faktiskt, och den är så jäkla rolig för man kan spela 4 stycken på den samtidigt, och man kommer ganska fort in i den även om du varken spelar golf eller spelar spel. Så den här det är Golden Tee 2004 med, jag tror att det är 5 banor, men just den här rullkulan gör att den är jäkligt kul att spela. Så den här kan jag rekommendera. Men då har ni fått se en guidad tur in i verkstaden. Vi har tittat igenom arkadhallen, flipperspelen, tv-spelsutställningen. Så är ni intresserade av att komma hit och spela så håller vi till i Umeå, Renmarkstorget. Gå in och boka på replay.nlsn.se. Där står alla instruktioner om hur ni bokar, och både lokalen och arkadspelen. Så då hoppas jag att vi syns. Ha det så bra!